God morgon allihop. Har ni vaknat? Skönt. Välkomna hit till Avanza börsfrukost i tidig timme. Gustav Bergen heter jag och arbetar som chef för privatbanken på Avanza Bank. Och då undrar ni vad det är. Private banking tänker ni först. Men privatbanken är ett område inom banken där vi jobbar väldigt mycket med affären och de finansiella produkterna. Där ingår private banking. Jag tror jag känner igen en hel del kunder av er här utan att nämna några namn och bryta någon form av banksekretess. Där finns också provavdelningen. Det är de kunderna som egentligen arbetar med att handla med aktier. Och där finns också corporate finance som är värdar idag. Och där är också vårt instmäkleri. Corporate finance hos oss, som ju bjuder in till det här eventet, de arbetar löpande med att ni som kunder och Avanza Bank och kanske blivande kunder, om det är någon som inte är det ännu, ska få möjlighet att investera i intressanta bolag på den svenska sparmarknaden och delta i de transaktioner som är varje år. Nu vet säkert många av er som är här, eftersom ni är intresserade av börsen då uppenbarligen, att det har ju hänt väldigt mycket de senaste ett och ett halvt, nästan två åren med intressanta nyintroduktioner och andra transaktioner på börsen där man då såklart vill vara med så mycket som möjligt. Och det är då den uppgiften som corporate finance har, om man inte känner till det. Idag ska vi få höra från intressanta bolag som vi har gjort transaktioner med tidigare. Kanske får ni blodad tand att investera i de bolagen. Kanske är man redan aktieägare och vill ha en update om hur det går. Men det är också bra att lära sig och lyssna på företagsledare och representanter från de här bolagen för att skapa sig en bild av vad ska jag tänka på när jag investerar och när de här erbjudandena kommer från oss på Avanza. Nu tänkte jag bara kort prata lite om vår egen aktie och bolag också. Vi brukar prata väldigt mycket om kunderbjudandet och vad det innebär att vara kund på Avanza. Det tror jag att de flesta av er vet. Men jag inleder ändå med att säga att vår mission och vision är att ni som kunder på Avanza Bank ska få mer pengar över till er själva än någon annanstans. Och när jag presenterar vårt bolags vision, mål och siffror här lite kort, då kommer ni se att det intressanta med vår vision och mission för er som kunder är att den går väldigt bra ihop också med vår vision och mission för företaget. Det vill säga det viktigaste för oss är kundnytta, för kundnytta bygger hela vår affär över tid. Första kvartalet här, om vi tittar på lite höjdpunkter, så har vi faktiskt öppnat kontor i Malmö och det tycker vi är väldigt roligt. Vi är ju en skalbar produkt som finns huvudsakligen på internet. Ibland så vill man vara en bank som finns på internet. Just nu kanske man vill vara ett internetbolag som erbjuder banktjänster. Har ni tänkt på den skillnaden någon gång? Vi värderas i alla fall som ett internetbolag som erbjuder banktjänster och inte som en bank kanske. Och det tycker vi såklart är roligt. Och det tycker vi är värda också med det som har hänt. Men vi har ändå öppnat ett kontor i Malmö. Och det går kanske inte ihop, tänker ni, med den här 100-procentiga internetnärvaron som man vill ha. Att ha flera kontor. Men det är ett led i den pensionssatsning vi gör. Och pensionsaffären för Avanza är en viktig affär över tid för att helt enkelt erbjuda marknadens bästa pensionserbjudande, bygga ut den kundstocken brett. Och det är också väldigt bra för en verksamhet som oss att ha en väldigt jämn, lång och förutsägbar affär i en del av Avanza. För vi kan vara ganska känsliga annars för huruvida intresset för börsen är egentligen högt eller inte. Vi har sett en stark tillväxt från vår marknadsföring och ny prisplan. Ny prisplan för oss, det innebar att ett viktigt led för oss som bank, det är att erbjuda våra kunder då för att ni ska få mer pengar över till er själva någon annanstans, det lägsta priset i marknaden. Och för att ha det lägsta priset så måste man ju se om och sänka priserna hela tiden för våra kunder. Och det är det vi gjorde i med nya prisplanen. Vi införde betydligt lägre minimikortage. Vi införde det unika, tycker jag, aktiehandel från en krona i då minikonto som man kan ha på Avanza. Och vi gjorde också om strukturen kring att man som kund kan välja den priskategori man vill ha. Det i kombination med den marknadsföring vi har gjort kring då handla aktier för en krona. Ni kanske har sett köpa en viss storbanksaktie kostar hos oss då till exempel då 69 kronor, men det kostar 799 kronor hos en annan bank och så vidare. Och det har fallit väldigt väl ut och vi har sett en rekordhög tillväxt i affären. Nettoflödet första kvartalet här var 10 miljarder. Och då ska man komma ihåg att bara för några år sedan så var vårt nettoflöde taktade 5 gånger lägre. Jag har arbetat på Avanza i 8 år och vi har alltid haft en ganska jättefin och jämn tillväxtkurva. Där vi har vuxit 10-20% om året.
Och det har varit jättespännande. Men man har undrat sådär, kan det komma en riktig hockeyklubba för Avanza? Det har det verkligen kommit här nu senaste tiden. Det är någonting otroligt som har hänt oss. Och jag tror att det beror på att vi har kommit igenom lite bredare. Ni känner ju till oss såklart. Men jag tror att vi har kommit igenom lite bredare som ett alternativ man väljer om man är smart. Eller om man är intresserad av börsen. Man förstår att det är billigt. Man vill inte gå till banken. Man vill logga in. Man vill ha bra tillgång. Man vill ha bra pris. Man vill ha oberoende beslutsstöd. Och man vill ha ett brett produktutbud. Och möjlighet att ta del av den tillväxt som vi har sett på sparmarknaden. Speciellt läge också som också varit bra för oss självklart med fallande räntor, det vill säga riskfria räntan är noll. Man ser om sitt sparande och börsen går samtidigt bra. Då är det såklart att om man då har kommit igenom som ett bra alternativ för den som bryr sig om sina pengar, ja, då har det fallit väl ut då i kombination med bra marknadsföring och den här nya prisplanen. Tittar man på nya kunder, ja, ni ser det 81% mot förra året då, som vi har ökat nettoflödet. Vi har 31 800 kunder, handelsomsättningen har gått upp 46%. Men då, för att koppla då till det som jag nämnde, som för mig är väldigt viktigt, nöjda kunder, för annars får man inga nya kunder. Allra vanligaste sättet att en person kommer till oss och väljer att bli kund på Avanza, det är ju inte att man har läst om oss, det är ju på rekommendation från en befintlig kund. Och då tittar man på då Net Promoter Score, det vill säga hur stor är chansen att man aktivt väljer att rekommendera Avanza för någon? Den har då gått upp väldigt mycket, den siffran. Och varför tittar man på den? Det är faktiskt så att missnöjda kunder är väldigt benägna att säga hur dåligt någonting är. Så är det. Skitdåligt, säger man till grann. Det var så otroligt dåligt. Jag vill absolut inte gå dit. Men däremot om man är nöjd så är det rätt ovanligt att man orkar springa runt. Då är man bara nöjd. Men kan man få kunder att aktivt prata med vänner och bekanta om att en produkt eller tjänst är bra, då tror jag att då ligger man riktigt bra på positionerad för framtiden. Så att den här Net Promoter Score, superviktig, där vi intervjuar och mäter det på våra kunder. Och det är verkligen nyckeln till framgång, tror jag. Kundnytta kommer först. Och det är det vi ska jobba för varje dag på Avanza. Som jag sa, då, på den negativa sidan då, förutom att ränteläget lågt, man söker avkastning och sätter in pengar på Avanza. Nackdelen som bank då, det är ju att ett fallande ränteläge är inte så bra för räntenettot. Så det pressar ju intäkterna på det benet för oss som bank då. Så det ska man ju verkligen ta med sig, att allt är inte guld och gröna skogar alltid. Sparkapitalet har ökat rejält med 19% då under Q1 också. Det här är bara lite roligt att titta på det här, en bild egentligen på det här rekordhöga nettoflödet. Vi kan ju kolla på Q1 2012 jämfört med Q1 2015. Det där är ett klassiskt explosionsartad utveckling för oss som bank när det gäller nya kunder. Jag tror att vi tar idag en nettoflödet in på den svenska sparmarknaden, det vill säga hur mycket pengar som tillförs in i sparande. Där tar vi för närvarande större marknadsandel än många storbanker, vilket är otroligt roligt. Och någonting som man i ärlighetens namn inte trodde för bara några år sedan, det måste jag säga. Ökade marknadsandelar på börsen, det är också roligt, inte bara för Avanza. Varför är det roligt även för kunderna då? Vi kopplar ihop den delen. Som aktieägare är roligt, som kunder är det också roligt. För att vi ska kunna pressa priserna även i framtiden och kunna vara billigast på den svenska sparmarknaden, så måste vi också kunna själva ha bäst priser. Ju mer avslut vi har på Stockholmsbörsen, desto bättre pris får vi av Stockholmsbörsen för vår handel. Och desto större möjligheter har vi över tiden att pressa priserna. Och där måste vi se till att vi hela tiden, precis som vilket företag som helst, det tror jag är svårt som kund liksom att sättas in i, men vi måste hela tiden göra affärer och pressa de priserna som vi själva har då hos börsen för att ni ska kunna få bättre pris. Dessutom, och det här gör ju då att vi får den möjligheten, mätt i antal avslut så är vi den största aktören på Stockholmsbörsen då. Dessutom så finns det andra fördelar med mycket avslut. Som kund på Avanza, när man gör ett avslut så nettar vi affärer, det vill säga att det finns, ju fler avslut som finns på Avanza, desto större chans är att man får en bra kurs som kund helt enkelt. Sambandet mellan att ökat sparkapital och ökade intäkter, den är väl rätt självklar. Men ska man förstå sig på våra aktier så är det så självklart att vi vill ha så högt sparkapital som möjligt. Går börsen ner kraftigt, då går ju även sparkapitalet ner. Det vi däremot kan påverka genom att ägna oss åt att ha en bra produkt som ger nöjda kunder, marknadsföra den produkten
pressa priserna, bygga ut vårt utbud och så vidare, det är ju att nettoflödet, det vill säga nyinsättningar rensat för uttag, den siffran vill man ska vara kraftigt positiv, vilket den har varit. Men den siffran kan ju vi påverka. Börsen kan vi inte påverka, det vill säga sparkapitalet i viss mån. Men nettoflödet kan vi påverka, och då ser man den här röda linjen här, att i och med att vi kan påverka nettoflödet, påverkar det över tid, så kommer det jämna ut sig över tiden och leda då till ett ökat sparkapital självklart. Men vi fokuserar därför väldigt mycket på Avanza på vårt nettoflöde, det vill säga att få in nya pengar till banken självklart. Fokus 2015, undrar ni kanske vad vi ska fokusera på. Ja, fortsatt satsning på pension som jag nämnde. Malmö öppnade i januari, det innebär att vi nu har kontor i Stockholm, Göteborg och Malmö. Och anledningen till att man har pensionskontor lokalt är att den typen av affär kräver möte med en företagsrepresentant på det företag som ska teckna tjänstepensionen. Det är ett företag som tecknar tjänstepension åt sina anställda. Därför behöver man lokal närvaro. Vi har även passat på då att öppna eller ta private banking-representation både i Göteborg och Malmö för att ha en lokal förankring där helt enkelt. Och det har vi valt av den enkla anledningen att även private banking-kunder i viss mån tycker att det är bra att kunna träffa någon, för att ofta är det lite mer komplicerade och större engagemang som kanske ska flyttas in och så vidare. Och dessutom så är ju faktiskt fortfarande, om vi är på internet så anser jag i alla fall, att det här med att vara bankkund handlar fortfarande till stor del om förtroende. Jag tror att många kunder tycker att det är väldigt trevligt att veta, trots att det är en internetbank då, vem det är man gör affärer med i viss mån. Förbättra den digitala upplevelsen. Ja, det ska vara otroligt enkelt, står det här. Och det är ju, håller ihop med vår mission och vision då, om att vara 100% online. Och då måste vi också se till att vi har en internetupplevelse som är modern och marknadsledande. Det finns en enorm risk som aktör idag på sparmarknaden. Där vill vi inte hamna, att man blir som en av de lite för stora bankerna. Det vill säga att man har svårt att bygga om, förbättra, komma med nya produkter, tjänster och förbättra hela internetupplevelsen på grund av att man har byggt in sig i gamla system. Där lägger vi ner väldigt mycket tid hela tiden på att utveckla Avanzas infrastruktur, det vill säga baksidan, för att hela tiden kunna vara skalbara och bygga ut framsidan, det vill säga det som ni ser. Vi måste helt enkelt bygga om banken egentligen var tionde år från grunden när det gäller vår internetupplevelse. Allting. Och ni som har varit kund ett tag kommer ihåg att vi ganska nyligen gjorde en ny sajt. Vi ser hur lång tid jag har på mig. Ingen tid alls. Jag är klar nu. Är det någon som har någon kort fråga till mig? Om Avanza. Var det något? Var det intressant? Ja, bra. Då, om det är någon som inte är kund, så hoppas jag att ni kanske vill bli det. Då kan man prata med någon av mina medarbetare här som står vid väggen. Man kan också prata med mig som stannar kvar. Men nu tycker jag att man ska få lyssna till de här intressanta presentationerna från våra bolag. Och moderator för detta är Lars Frick som står här. Morgon, morgon. Tack. Lars arbetar på Börsveckan Placera, som är vårt beslutsstöd. Precis. Så att, om ni är en del av bolaget som presenterar här idag, har vi faktiskt skrivit lite.